Ja, velkommen av Fiskevinneting og i staslige høllen her av Kake, og i sjøsalen og i Klaksvik. Velkommen til tikkun mange som møtt opp, og velkommen også til tikkun som fylgjer vi inn i heimasynet til Norrløsnon. Vi fra førre sjømanna deg skjera feien om muligheten vi da finner at hava Fiskevinneting her av Kake av første sinne. Fiskevinnetingi jo nesten blevet en institusjon innenfor vinnerpolitikken i Färjön, fiskevinnerpolitikken. Vi har Jøkken Arne har hørt nekv av vært tjekk, og mengan har det vært høyt. Og i sommer har nekv området vært av bottenfiska vøyene i Føreskon Kjekve, og tog skipan vid det hava vi en fiskedea skipan og en omsidigar atlan, som landsens myndlagar brukar som styres anpå. Særlig har atlanen til landstyrsmannen og i fiskevinnemalen at tillåta eiga DR til balk 5B, helt til størst tjekk sjølva skipanna. Pelagiska vinnan har i nekva år skapt stor virer til begge manning, røyarui og samfellet. Bottenfiska vinnan under Färjön har hinveien strust vi manglande lønsømme og i nekva år, men i fjør brakta i tja fløyre røyaruion og fiskavirkjon som finner månande bedre urstøke. Flere røyarui færen under at bytja nytt skip til bottenfiskavøyene under Färjön, medan andre røyarui omhugsa uiløver. Hvert krevst fire at vi kunne skapa værande større virer ur bottenfiskeskapnen av en borardikkan hot. Det iverskipai spurningren vid her i Fiskevinnetingene for at områda. Og til å vidtjere at handspurningen legger vi fire ved en framløve til Etne og i Homron fra havstovene om løvfrøyelige grunnarleie ved stånsmetingen, tilmalen og omsidigar atlan. Så gjerne vil en samrøve mellom Johnny Groutnon og Hannes Hansen om vinnebudskaperlige støvene til bottenfiska vinne. At enda ferdig sjølver at ha en samrøve vi høvesmannen sjølvan, Barur Astøy Nilsen, Fiskemalerara. Velkommen. Og som sagt, gjør vi nå paddelen først til Etne i Homron, som døldarløyere av havstående. Gjør så vel. Takk for det. Ja, det høyt av meg at jeg var en framløve om bottenfisken av landgrunnen, støvna i stånden, om utlitt, og noe om styre anpå Østmedrendan. Men det aller første, det blir vi til helt iverskipa om stånsmeddinger. Her har vi en toskastån inni av mine, og kassen her sier at dette her en ståner som skiltet fra øren. Det vil si, vi tar ikke flyting ur og til hentan stånden. Så matene som stånden kan vekse på, det enten vi å få ungan fisk til stånden, eller til som der ønstykke fiskene vekser. Og matene som stånden kan minke på, det så enten at fisker dør av naturen av dem, eller at vi fisker. Her. Ja. Og det som vi kunne avvarske her, det fiskeskapen. Altså, at vi øye at leie fiskeskapen til stånstøttene og omstøttene som der og også at har vi hoa at ikke fiske for nekv at vi som under gudingarstøttene. Det ja, så minnet til at guda til kommende hjertelig. Så ferdig inn av høvestående tjåken av landgrunnen. Fiskeskapen her til høyre så trudjefigurer, og vast fiskeskapen, altså vøyan, så tilgang til stånden, og nyest gudingarstånden. Og for toskastånden så gjør vi at før var landingene vanlige, mellom ganske 20 000 tons, medan det søgneste 20 årene har vi mellom 5 og 20 000 tons. Og tilgangen, hon har iverskipet vært vanlig i hese søgneste 20 årene. Så det at
at her er betydelig minne enn det var åren. Og dette har så østene visser at vi tar en godingarstånd som enn er ytterligere fire, men det gledelig er at han nå har lyst seg opp om det mest kritiske punktet. Så nå er det alltid at man kan fiske, men man øyer enn å fiske værslig, at her han er ikke kommet helt ur vandastøv igjen. Og dette her er at stånden enn er lovforsett lytel, og at det var et rettelig størst vøyelotfall i 25, altså det som man har fisket i forhold til hvor stor stånden er, det har vi ført at fiskedelen er minket av 5% for hugaflåten. Husan? Jeg tror jeg vet at husevågen til 17 årene har vært minne enn hva de platter å være, og til 60 årene enn minne enn hva det til og med har vært. Og i tilgångene så synes jeg at det har vært flere vanlige år fra 2005 til 2015, men så igjen har tilgången vært helt god, og det har så også hatt vist seg at godingarstående nå er vel 4. Her er et firevarne, og det er tilgångene at ta i vidt gjør at han ikke stålsmettersene, så har vi sett nå i noen år, at så er det en tendens til at det lakker og sinter for kanskje 2-3 årene. Så det kan være at det ikke ser helt så gjøseret ut til vi dagfører, men ønsken even om at stålen er vel om av 4 vandamørsene. Oppsen, her er landingene. Østene her så er det nære minne nå de sørste årene enn der våre sølge. Men sørste årene var jeg faktisk vært hampelig tatt vi til som det lurfrie tilmeldet har vært. Og det er at tilgångene så var det før så løyes at det var rettelig støv og tilgångt. At det brøttes ikke negg fra en år til annen, man kunne godt prøve å snakke i 20 år siden. Det som jeg sier at det sørste 20 årene er at det faktisk brøttes rettelig negg i 3 år. Og i godingarstånden så er han søvlig, jeg sier, rettelig løytel, men mettere være omanfor vandamørsene her som særstøk og atøk er nei. Det bægeste synder vi det her. Ja. Toskgrunn av Førjabanka. Her er det så at stånderen var i mange år. Østene med en banken var stångter, holdt etla 4. Så det var ikke før enn i 22 at det begynte at komme 4. Men det er faktisk, i denne mynden her, så er det den sverste stryken som fer ned i myndene, fylker de gravstappen som er toskgrunn fra 2016. Så det er 16, 16 og 18 til tar organisene særlige som har drivet seg gongene. Så det er ikke veldig jevnt gav tilgang til alle årene. Og da vi så gjør det, da i enkeltkanninger ble gjort der i sommer, ta var det gledelig at det var faktisk helt nekk for enkeltbæg at torsk og huset. Så om dette setter til, så er det gå til en for som er for 2 år av banken. Og så ser man omtidget her, tilmeldende for hese ståndene av landgrunnen. Talvan viser i myene tilmelde som eiseskav, og høgrummen er det som er fisket her til i år. Men her skal altså sies at til dels for torsken her, så er det krotvekt, men toskgrunn av Uslandsritsjonen og Førjabanka i Røysene vi. Men så vi er nok synder opp med kvarne og rundt, så det er nok her at vi tar fisket torsken av landgrunnen som det lundfrøyelige var tilmeldt at vi kunne fiske. For huset så gjør vi at her er nekv minne fiske. Og dette er nægat det samme som vi tar å se 2060 år i Øysene. For i Uppsala har vi nok fiske alveg godt og vel helt nær tog som blir tilmeldt 4 år.
Og disse her pøylene som jeg har sett her ved Absinkolon, tar vise at her det så løs værslige gåtegen. Her ønskene vi som står noen som viser noe tegen til for å dykke innenfor det kommende første årene. Men Toskastonen som sagt en under disse mørkene her som vi døyer at vi ser versene. Ja, hva så brøtt her til åkken disse søgneste årene? Det ene at vi har haft disse omsetninger atlene, og hun har vært i verksøyende i 2021, og at for de fleste alle fiskebølger og fiskebølger og år, så har det vært en minskning fra midten 5 og 20%. Så fiskegjerner det rettelig minker til 2 årskøye, og i sånne her myndene har vi så sett opp 90% som det var i 25, umidjal per flåta. Og hvis ikke for de fleste så man jo helt tatt på 100%. Altså det vil si at alle fiskedier være brukter. Det vil si at nå vi her at fiskediene i avmarskende. Og det så det første treten for her var en av store skipene som avmarskende og styrende for det tilfellet som man skal trøyte. Hvis vi lukker ikke helt til rømmes Balko 4, så 15-120 bruttotons, som sier 70%. Hvis vi hittar etter tarmon som her, så det første for det, og til olje imisk hvordan det har vært brukt. Så her det flere for ubåten som øysene av marskei. Ja. Noe annet som brøtt og som brøttes alle tøyene, det støvene og visskipene. Og her mynden, høyre med her, viser grøver, og her det som nye smøte til og vederen, og toppene til seg om sommer. Og her som heter sånn sommertekster og pøyker også, det var grøveren 24, vi så ikke bare at toppene øye høver, og faktisk nok så brøyer, altså det faktisk flere måneder, her vi så hamplige grøver og gåan grøver. Så hadde det et år vi gåan vidskiften, men i år, det sørste her på det av de helt vanlige, og det har vi så se etter til dømes i enkeltkanningen i år, at vi har holdt litt av enkle. Men andre ting som så hendt at Toskastonen har ment seg opp på det mest kritiske marsjet, og at husestånderen kom for seg, nekka fyr 1816. Og i veldig kan tåler han mer var jo enn det som fisker, som akkurat som det Og her en mynd som lukker som sammenfatter sinter gå og verre år av langkronen. Første treit for at det skal gå vel at man har gåan grøver. Det så den grønne linjen her nere. Og årene ta i grøveren har vært gåver, de så vurstvis den grave stappene som kan gå opp etter. Og hvis man så hikker oppkjøkken føyline, til å si enkel og tosk og fugl, så jeg vet at noen av årene så sampakker dette vel. Til dømes i 2000, gåan grøver, nekvann enkel, gåa tilgang til Toskastonen, øysen til Husestånen, lomvie. Andre år, til dømes 2016, så jeg vet grøverne gåver, faktisk øysen nok snakker enkle, men ikke lykende. Det er ikke en topp for Toska tilgang, men det går ikke så vel som Arne Leo. Ja. Så som i år så ses det vel etter, andre ikke, og dette det samband som vi ikke skiljer til fullnær enn, og som det blir arbeidet ved å skilje bedre. Ja. Og avbjørnger, så det er ikke flere. Det så tvær som har vi hatt nevna. Toskastonen en 1-4, og vi tar øye å ta minne ur stånden enn om hvis han var vel 4. Og at vi fisker det skipene, så får vi et stort fiskeskap i møter omkring øren. Det alltid en avbjørning. Og så kommer Alutsinter inn av
styreskipene. Ja. Og da husker jeg simpelthen fra ståndsrøkter-perspektivet. Det er två ting. Det er at det er tilfælde som vi får, at det skal være nøktende til å kunne gjøre ståndsmøtingene som tilmeldene vil være bygd av. Og at ja, og denne figuren viser så at tar vi gjør en ståndsmøting, så tar løsblåa, det er tilfælle som vi får fra rannsøkningsskipet, men det er faktisk rettelig nekv av tilfællen, det kommer fra vinnene og vøyene selvere. Altså til Holdarvøyen, og prøver som vi har tekner av vøyene i Jøkken Åre, så at man kan fylle vi hva det for støtter som vi har fisket og altre i Jøkken Åre, og i Tojarskøy og for Skipabalkar og Øtjer. Og kanskje aller viktigast er at styrningen av fiskeskapene virker som vid atla. Altså, hvis det er en stående som hever enten øyre til å ha møyre eller minne rundt i kommende året, at det så øyne er det som hender. Og hvis vi så lukker komme inn av fiskedier, så som det kjipes vi har nå, tar vi til om vøyetrust, løyfrøyelige, så er det simpelthen lotfattelig og i midtelen det som jeg tenker urstånden og hvordan store stånden er. Det er så avvirket av hvordan jeg og store skip du hever å fiske vi, men det sambandet er faktisk ikke særlig tatt. Og det blir nok så elastisk hvordan jeg en fisker der og teker. Vi fisker mer til det er mer til, men vi fisker faktisk også mer så vi tog som hugaflådan, ta ut det stendt ytla til. Så da blir fiskeren sin krosjer fra banesøyen, at den naturlige føyen ganske svøyker, og så er det et agner, og så vil den fiske over. Men så er det. Og det er, ja. Og så får vi så enda mer elastikk ut da vi så kunne flytta oppbrukte fiskedier fra en ære til den neste. Tog at all oftast så har vi långa fiskar till som man bordardikt kan. Hemma tar man det under tog så är det inte den stora troblöj. Men tar man långa har fiskat till som det lufra tillmäle så lägger du ett eka trust av i att flytta några där i blå. Ja, og så endte her bare vi under talvo. Her har jeg sett opp noen av de punktene som kjenner en fiskeskipen, og noen av de punktene som kjenner kvoteskipen. Så vi tok seg om haktøl, veihaktøl, så er noe av det som aller oftest vil først frem til, er at vi under fiskeskipen, så har du absolutt unge årsøk å blage ut, og tog øye vidt at her var nærmere veihaktøl. Og gjennom kvoteskipen, her blir vi så en vante for utblætje, og at han vanten kanskje er en større hvis du har flere fiskeslø sammen, og at du nærskast marsjen for hva du kan fiske. Og sambandet, altså hvordan tatt det er i midten til som du fisker, og det løyfrøyelige tilmelde, jeg tror at det er så ojevnt hva en fiskedel fisker, så blir det et øvnet samband her i midten ved en fiskeskipen. Men det er mer av 8-8 tar vi bruker kvoter, tog her er det et tansatel som en skipabølger eller en skipfær. Hvis vi tok seg om store egenløgene, så er det, jeg skriver her, omøvelig at styre fiskeskapene etter avvisen fiskestøven ved en fiskeskipen. Det er sikkert ikke omøvelig, men det er faktisk det prinsippet ved en fiskeskipen, at du først har en fisk der, og så bruker du den til det som du har fisket. Og her i råkene ved man opprundelig også at lyder til av en fiskestøv, så legger du det etter omkring øren. Og så er det bare ikke ordentlig det som vi sørger nu til dømes vi tar et øyelig størst vøytrust av tosk og rettelig lågt av huset.
Vid kvoten här kan så fiskaren styras för först fiskas sär eller för kvön stånd sär. Och tar det så kommer till omsättningar atlaner så är det åter i under kvotskipan här är det vanliga att en fiskastånder häver en omsättningar atlan. Och i åkara omsättningar atlan som vi har nu vid fiskskipan så är det 3 fiskaslö 15 och här är det så att det är alltid lagste felaxnävnare som blir styrande. Alltså ta en av stånden är liten men så är det som blir avgörande för om man melder till fler eller färre fisk det. Och här tar det. Ja, og takk for det. Ser avhverst, og så husker jeg spyrja ut i salen om det er onkre spurningar, onkre har sett onkre spurning. Så bare retta hånden opp, så kommer vi mikrofonene. Nei, det ser ikke så løs ut. Nei. Ja, her var en. For her ivre. Hvis du røster opp og sier ditt navn og spyr. Herr Vank. Ja. Bara en spåren, du sier lagste fellagsnevnaren. Helt du selv til at det her er nekka mange brøyte på at det ikke lagste fellagsnevnaren? Ja, jeg så ikke kommet tanker om det enn. Er du også så godt? Ja, nei, altså, at som er fiskmenn i fargen, at for de fleste som er inne i landlagen i Arrestan, har vi ikke hva toskaløyer, hva huseløyer, ja. Så at, det er kanskje verket som mer en direkte spurning til å finne det av at, ja, fiskskipen er ganske mer fleksibel enn man helter, og kanskje at det blir til større enn Ørevis enn bare vi, eller jag säger att lagsta fällas när de säger det. Ja. Alltså hugsa du så att omsättningar att han själv skulle vara brott eller är det huggbord jag följer man ska arbeta vid? Nej, det som hugsa om lagsta fällas när det är tillfällen säger du ja, vi får ju mer tosken det som alltid vi står allt efter, ja. Ja. Men alltså det ger någon mening fria då eller det som händer det är att du fiskar och begränsar allt innan. Du begränsar ganska för att välja torschen men det är ganska ökar man torskar alltså hvis det är ökar torsk var av lucka att bara döma men inte lucka där inte säga men hvis det är ökar mer lucka men ta bröds tatta här utspelar helt extremt alltså det är champa och något annat det var karriär du spelar det och du helt man skulle hukt mer på att det är brotta då så jag har de flesta rojar och fiskmän som är förgrund det står damma väl fiskskipan och det är att du har landat plansfiskar för att det var spårningen tack för det. Ja, det ja, här var det. Ja, hallo, fra 8. skala. Jeg har en spurning om til å si og i framlønne at, eller det vorste slide, her til å si at taltilfær er gjøre ståndsmedlinger vi, og tilmålig etter må være nøktande. Ja. Kvært og i okkara skipan er ikke nøktande, kvært kan gjøre at de tølene være nøktande, etla misskilt det, det nøktande det er nøktande som er. Ja, så dette var iverskipa. Och oavsett kvad modell man väl så här styr efter så som man också ståndsröktarliga så skulle häsa på traderna vara uppfyllt där. Och den förra vi det var gå vad i haktull som är i skipan som det är inte det att säga inte det att här var också som manglar. Nej. Vi har det som det har bruk för. Ja. Okej. Tack för det. Ja. Det var en ösne. Ja, takk for det. Jeg var livet etter hånden nok så jeg var. Kjøtt. Det var kjøtt mine 8-10. Og kjenner jeg lydsen til fisk. Jeg lykker fra Stottebuksen her. Så
jeg tar det at oss på i. Og da er så hermer om at det er så gang fire, ser vi at vi sørla småfisken enkle faktisk, det som man kallar grøypefisken, vi kunne slippe undan at taka det avtale av ungfisken bort ur Toskasaunen vi at brøyta agnskipanna. Jeg har en ångan hørst nevnt om det her at brøyta agnskipanna. Nu har vi for det meste fisket vi tråle. Og til lengst siden vi kom inn og et her, at vi døde tjave, og tok av skilja tjavøyna nere i bottene. Vi, det som heter rist og annet. Jeg har arbeidet ved rist, lykket så igjen, og i en 40 år så igjen det kom. Og det var bare en periode, en tøy, man skulle innvende seg til her. Vi tætte det av hunden til, og så igjen ble det naturligt, og ikke køyre trål ut i det, utan man er en rist av påsan. Lykka så latt er det at fra at lette grøyvefisken svimja sjøvnen via brøyta agne. Stod opp til moen ved en vindløyka. Og det kan skal vel høyt en landstyrsmann også. For bjaue fjør og agne. For bjaue gokko. Vi tar dona menn inn i her, han sjålver og vanka sjålver, jeg vet ikke navnet om. Han kanskje 4 vinden i Klaksvik, han har ikke brukt fjør og agne i 2-3 og sørste år, nu hos største avrøyngar. Og menn køyra landet øren enda i andre rundt for å få gokko, for å drepa grøyfisken. Det er ikke mye til nei, fullstendig nei ut. Det er færre av fiskeløy her som du først anna era støtt og annan fisk. Du pjøves ikke litt og gnatt og vatsjene vi gokko akne og drepa ungfisken. Det er det som endelig jeg vil si, og det er en avhøytan. Takk for det. Ja, og en hälsan til landstyrsmannen kanskje. Ja, her var en. Ja, så må jeg komme hendt av en. Ingolf Johansen. Vi vet at det har fisket neggmål av torske før. Jeg hadde også vært oppe i 40 tons, og nå er neggvar minne. Kan du holde en lydsynsk om hva høves årsøkken til minkende fiskerøye kan være? Onker skildrer på at gauar fiskeleier er stångt der, og har vært stångt der lunch den beste tøyen. Det gøytingarståneren, det føyen? Kan du si sin om det? Ja, altså det gøytingarståneren, altså stånstøtten lydel. Det høvesårsøkken til at vøyen minkende. Det det naturliga brøytingar, og det som vi tar se nå det sørste årene vi lover tilgang, det nok lotvist til at grøvere lydkjentene har ikke vært det sånn. Men sånn 20 årene har gøytingarstånden østene vært oppe det minste. Og her østene samband som sier at du har større chans for å få gode tilgang fra en gøytingarstående som hampelig velfyr. Alltså ta gøytingarstånden så lydel som han det kan komma gå tillgång. Det så vi ta för helt av 50. Det ska bara allt spela vi. Fullkomligt allt. Och det alltså ta stånden större så har du inte bättre mer spelare om att för att du kan få en lydkända tillgång på sjur. Så det finns ju ordentligt undan fiskat någon dag. Att det en parstad. Ja, hvis det ikke flere spørninger, så halte jeg at vi får at takke etne og i Hamron. Og jeg har jo et fitt gavebrev fra Sjømann av deg til her å bruke her av KG. Så takk for at du kom snår. Selv takk. Vi gjør en klapp. Ja, og så halte vi takk av en utlandsstek. Jeg lykker opplyse at KI vann 4-3 av Arjun og kveld. Og så halte vi for å feire at vi har fått en
en kaffemunn och läckra kakor här ivre. Och tid här hemma som fyller vi till må bara fara ut i kötchen att tändra ketlen. Så vi söker åter om 20 minuter. Ja.
Ja, vel atterkommen til Fiskevinnetinge her av KG og i Sjøsalen. Og vi har akkurat hørt en gode framløv fra Etne og Homron. Og nå får vi at høre Johnny Groten har en samråd ved Hans Hansen Røyere av JFK samtidig. Og her vi får høre vinnerne, røttene til vinnerne. Johnny, gjør så vel? Ja, takk for det, Johan. Det tent her? Yes. To høres det også. Ja, det var godt. Pura oanligt. Ja, men jeg har finnet det takknemlig oppgave å sette hennes nære spurninger, så det bare å sette nære spurninger, så vil det prate godt. Jeg nevnte når vi løtte seg nå i stetsen at halvt jeg har møtt fem av de tutsi som søt i nøyskipene nevntene for tutsi-åren så igjen, og råkast vi fiskene etna var øyne av dem og resten her, og herover og anna godt folk. Og nekve har flott seg og også det samme. Biologien, visenden, hon rådgjøres stadigvæk, og politikerne lusta, og lusta ikke alltid. Og etter sommer så vi snurret råk, og nå tar vi øyne fokus på pelagiske vinner og nødgjøre aktører og annet godt. Men nå så vi råk om bølg 5B, og her nevnte Johannes det innløyende til vi at fiskmåren at tillåta nødgjøre det og til han så også gjørst, altså vi noen nødgjøre lower oppskåde, som høyringer, og Røyerfellet middelen høyringspartene og har sagt grøtt fra at tar imot det ned, og han stod så former i Røyerfellet, hva helt du selv? Ja, jeg hadde at jeg videre imot det, tror jeg at vi hadde ikke rett at øynbalker ferdigere, men ikke få. Og jeg kan tenke som døme her til åkken, vi hadde 6 linjer for en år siden, vi løtte i 84, vi hadde lagt 80 år, og 1. desember så alle løgnbadene til åkken littner, tar jeg ångan det etter, og vi kunne kjøpe noe til at antitrost forstyrret det, men hvis vi kom alltid til 5B, så viser det øyelig vel at hvordan ytla fisktige skipene virker. Om du fiskar 400 pund eller 4000 pund, så telte det samme skipene. Man kan ikke styre vøyetrusten etter munnen til ikke vi fiskstål. Det ber ikke til. Jeg halte at 5B kunne godt være løst og synte mer elegant. Jeg hukte i det etter at 50% av baten avrøy 8% av fisken. Det burde vi gjort okkurs vi at hvis det var mindre enn 1000 pund, så telte halvan det eller offshore. At man skulle løste og synte elegantere enn man gjør på handamaten. Jeg tror ikke å suttje at hatta rikkar, men fiskedierskipene, ta i Hongkong, det var 1996, da begynte jeg som sjøer i JFK, da hadde vi 2 badar, bare en hadde jeg ikke annet, så jeg var ikke en parster av tog, men jeg kjenner nekvar som var vi i tog, og til alt kilometer, og det var ikke annet gjøre. Det var skutfullt av tosje, og det måtte jeg også gjøre, så jeg halte det var et fornuftigt alternativ, og man kan si hun virka. Det kan gå for at det blir noe døven og tog å virka, men hun har så virka at det bor til å fiske, og man er så ved til å skatte noe arbeid, men det er rett som Johan begynner vi, det er ikke noe penger. Men jeg halte at ånden skipan værer evet, og jeg halte tøyene kommet at man fer fra fisktige skipan til kvotaskipan. Vi har i 25 år haft pertrollere. Og alt i hukte i det. Alt de 25 årene så ligger det i medan mellom 40 og 45% som opps. Og jeg sier at det ikke kan virke i en fisktige skipan. Nei, en kvotaskipan. Det halte jeg passer ikke. Det halte ikke. Jeg halte at hvis man er så benchefis nere, så kunne man begynne ved balje 2, at bare tidlig til først. Det kunne vi ha mulig. Skifte kvota vi tog? Ja, det kunne vi ha mulig. Så at det skal skifte skip ut i balje 2 til dem, så er det langgang og brottgang og dødgang motorer, altså kilowatt. Jeg hadde ikke til å selge. Ikke kvadrater av det, ikke? Jo, det er det. Det ser mye fast an nå. Men det vi at det är långt uppe. Tja, bara 5B. Alltså hur blir det här till egentligen? Ja, jag hade det pura naturligt. Jag hade alla vi som dammar fiska, vi vill släppa fiska, ta det neggo fiskar och det går priser och
Og det siste 3 årene tallet av baten vokser vi 42%, og prisen var til 46%. Jeg skiljer vel til. Jeg alltid at men det borde til at just at man har annan mat. Jeg råkker ikke ødre samt om det, at det er ikke rett. At det er en dæver som avrer 300 pund til det samme som en som avrer 4 eller 5 pund. Og det er dømer om det, og det er negg dømer om det. Her burde man fære inn og just også, halvdig er. Så det är den minsta fellagsnämnden som det är sportprogram. Ja, jag alltid att det här är så. Jag har inte med 5B. Jag alltid att det skulle släppa livet. Det är allt. Det ska släppa livet. Det är så bara mjärstet. Men det är vi omsidningar Atlant. Alltså det är liksom vi är framme och till så efter avhöjdan från vinnande att nu är det helt ändurskående ett eller form för review till ISS och det är så Fischermålaren själv som har sett till avhöjdan till ISS. Og knappt i hesen tøyarskøyden her, noe som onker kommer utifra og hikker etter, så får man inn og gjør hesa her twisty her ved at gjøre ega DR til 5B. Og her vil onker si at her kan etja til at eisen vil være kan for kolddømme omstyrer Atlant. Hva er din holdning til det? Jo, altså, det er større chanser for at det henter, men til tog sida har man haft diskuterat det inte bättre än att det kom så länge. Det var gott att baten boja och det vi över uppe och såna så är man kanske kunna lösa det här frialiga. Det är det men jag vant inte att det bara det som är problemet. Och ett annat problem är långs långan till hvis vi fiskar mer än 5% lång i uppsafiskarin så missar vi det med säkerhetstjänsterna. Og det er mer enn det jeg har. Jeg hukte det til 20% her til år, og i fjør var det 3,5%. Og jeg er også samtidig ved havstående om at det stemmer seg ytterligere til ved långene. Bare han får mer og mer långe, så at det for meg virker at det ikke som hadde rett, men hvis det snakker om omsidning av Atlant, så alltid hun virker allikevel, som Edna sier, det er avmarsker nå. Det er avmarsker ikke hva fiskesledet for dette, men det er avmarsker. Og jeg har vært uisnir til 30 år siden jeg begynte i JFK, og kanskje 25 år siden jeg begynte i Føyaløyene. Og dette er første fer at man sitter og mangler det her. Så det er... Så kanskje skal man leta skipene blå røynta ordentlig? Ja, altså jeg har det største problemet med fiskeskipene til at du fisker ikke til at du burde fiske, og du fisker til at du ikke burde fiske. Og som hun visste at halvene, jeg har noenlunde som tøl i det. Havstående sier at vi kan fiske 19 tons høyse. Vi kommer i mest av det fiske tjej, kanskje ikke mer enn 6. Vi snakker om videre på 300-330 millioner som litt her, som vi ikke fisker. Hadde at han kvotakjøper så lov et ettertøy. Så er det som Kjerstan sier, det er enkt ettertøy. Vi kjøpte av norskan løgnbad nå i 4, og så prater vi da i tørsel fiske alle husene opp først. Og så jeg vet egna bare av Sauri, vi får nekk mer hushus egna av Sauri, men jeg har ikke fisket ved løgnen under fargen, så jeg sier at det er ikke sammen under fargen. Men det er ikke nordmenn, ja. Så men vi til døme så fiskar vi kanskje en jeg vet ikke hva det blir langt, kanskje en 5 tons eller mer, og her sier jeg som vi ikke skulle fiske, så det er... Men det du sier, nå er det boskapsforening, Dam sa altså tølene, men altså, du sier at 13 000 tons av huset som sannolikt ikke vil fiske, tog at man ikke kan bære for ett tog. Ja, nei, det tog man veler affær. Jeg vil ha diskuteret det, onkel Løynemenn jeg vil ha diskuteret det sammen, og tar bli ytterligere med vårt, men jeg er påstandet til at jeg bor til å fiske mer huset, og minne lanke, hvis man ordner for ett tog. Dømes nå på tjokken, jeg har fisket 3,5% av lanke, ja. Og 3,4% av huset. Så det ber til, altså. Det er, men altså... Så här är det inte sälja blanda. Alltså det vill säga att en kvotakipman är väl ägnad till tandpastor. Det är mätt alltså, men som sagt, jag vet inte. Det är alltid själv att det ska vara en kvotakipman. Och det är min mening, och det är inte alltid min mening, men det är min mening i det. Det är det. Det var inte då som tar för 2 år sedan där vi satt i fischen och kippan. Det kan gå för det. Kanske säga så harst. Ja. Det är västna i Arno. Men det har varit näkt hos med vi MSC. Ja. Och kontutning alltså det har jag också nämnt i samband med att vi omsätter Atlant och i samband med att hvis det nu kommer mer där in i skiparna och här vi så vi omsätter Atlant bråte. Och här vi så man riskerar man att missa så MSC går just av 2 år sedan. Och det är när ISIS 1 med det så men
Hva tydning hever MSC-godkjenning? MSC har stor tydning. Alltså, vi kunde, att som vi sjående, man kan alltid omskipa sig. Jag Westergaard tar han skaffa jag någon makrelen. Det ska jag säga att jag var nekon fonton. Det är hans ära att det kom så längt. Sjående jag har ära politiker vid Bjoi. Men och ta säger man, då slapp man inte sälja till Europa och allt det, så säljer man till Ryssland. Men det är ingen evig om det, att hvis vi missar MSC uppsamman, så kunde vi inte framlägga till Tyskland, och vi kunde inte framlägga till Frankrike. Här är det knuskår. Så långt som Norge och Ryssland kunde levera så in uppsa godkänta. Och det ger lackre pris, men själva det blir till att sälja ärastan. Det är ingen evig om det. Det är 100 för det, men det är Nej, Östeuropa köper någon uppså, så det blir väl till, men för bäst betalande marknaden kräver jag MSC. Nu har du faktiskt indikerat att jag har sett mig det som en sån spårning som ska komma nu, men nu är det nästan inte cliffhanger, vet du, men alltså heldigt då att vi ska ha en kodaskipan. Är tojen färden från fisktiaskipan? Ja, jag har aldrig stått av kodaskipan, det har alltid. Det är min mening, och det är nekva grund till det, men jag har alltid det ska vara det. Det är min mening. Alltså, hvis du tänker ett döme, nådaskipan, det har kort vi en kodaskipan nekvar, det har ärbatkar och östnö, känt nekva pengar. Hvis nådaskipan hade fisk där, så är det sikkert ut att de har brukt de flesta delen på att fiska makrel. Det ger nek mest pengar. Och till så när fisktiaskipan viskar, alla färger ut efter tog man kan få mest pengar på sig. I skilda väl, så det ger ju östnäs. Det är bara en skipan som är rätt. Halvdje. Så att det är boskaperlig incitamenten till viska. Men hvis vi tar 4 månader vansar vi fiskar, alltså är det inte östnä? Jo, hvis du tar fisktiaskipan, det bästa av fisktiaskipan det är att du kan stärka allt vi. Och ta i fisktiaskipan kom, jag vet inte säga det Janne. 6,5. Jag säger det Janne, ja. Hon kom 6,5. Ta var det nejot. Men kurser till Arne är vi en par av oss ner, särskilt för uppsaflåtan. Heter lika fint vid kvoten. Det är säkert. Jag ska inte svära lika kraftigt på lönebaden, men vi tar oss en lönebad som är kunna köra det här. Det vill säga att dessa bötkarna som i det, alltså slöjene, alltså löneskip, pertroller, så tar röjna så malrakta efter av oss fiskaslån, att tar i princip någon gusser. Ja, alltså det som är problem i akkurat nu, det är att hälsovån säger vi skulle ånga långt och fiska, och det riktar fiska löjna och varje ånga långt och få. Så det är sådana ting som är vanskelig, men vi under fisktiaskipan till att här vi att du tar allt lands till olja det närmare och vi under kvotaskipan så kan man säga att det är närmare skifta skip utdömes. Här kan du bruka allt skip och det är vad ska man säga, det är alltså jag vill säga att vi under kvotaskipan så kan man jag vill ändå mista trajen där. Alltså en kritiker som är det är att det är upplärt, ja. Ja. Men helt är ju också flott så immun till töckne. Alltså jag också nu inför man EU-vätching och allt möjligt annat i Tjecka Grannalondon. Är det här krav hvis vi skulle få in någon kodaskipan man ösne anser mer efter eller är det stadigt allt som ska driva det? Alltså det vi utbläck och så. Ja, alltså jag hade att utbläck, alltså nu är jag så mycket gammal att jag känner till utbläck. Och jag har alltid haft det brott sig rättliga nek, det är 30 årene. Vi snackar nek om borardikt där. Det är absolut inte på samma mata som det var förr. Jag tycker inte att troblasen är så stora. Till dömes, da i nådaskipen skulle i Breskan check nu i januarmånad, så är det vägmynda till sett ombord. Så är det Breska sjövägen kan stanna och hitcha. Hva det henter om nega for ut. Og langt nu er det börja i flere langt å sende droner at hitje et skip nå. Og jeg tykker at det er ikke det. Altså, det er ikke så at man hever ikke alltså tamburardigne blir byggt in i ungdomen alla vill upp ett man vill inte bli ut och jag har alltid att äckliga ärmarska problem alltid är så det blir hoporen men också töcknen alltså fish facts och skiparna som kunde stå under ja och ett annat vi visar kvotaskipan som vi glömde att till oljan lägger nämligen skjuta skip ut till nämligen att effektivisera du precis också om hur effektiv du är du fiskar bara färre det är
Och så var det inte ting alltid. Och i akkurat för, hvis vi fick en kvotaskipan, så hade vi fjärden så gamla pertrolarna och köpte och eller byggt och två rättstrålare som fiskar i rätten sommar och upp som vetren. Stor och goda skipon, goda omstöver till manning och bättre förrättning också. Det var nästan så lyfte alltså. Ja, det lyfte. Ja. Sån utskiftning av fisklådan. Men nu ser du att så vill det to just det. Det är röjar i Bottfiskevågen som långt skifte ut. Ja. Hur gör det alltså? Ja, nej, vi var vi ju just när vi var de flest som har pertrollare för jon. Vi var samman, flera fonton, ösni amfen och gottmänner och soringaner, sandinganer, västmänninganer. Vi var alla samman. Vi var en tur och i Skaken. Så det kom nog så längt, men det blev för tungt att lita till flera av oss. Och hade väldigt. Hade super, hade nutjebatar, tog man täcka allt i land och hade ordentligt gott. Men för mig har jag också annat passat bättre. Och jag vet inte om jag klarar lite där i löten. Ja. Jag ska bruka alla mina sparpengar till lunch med livet att betala utländingarna ut. Det är inte förståndigt att nu ser man råpar bidrag kom in i oljevinnen att hjälpa oss med tog och blägga det ut ur fiskvinnen, men så är det inte lika stärskare till att göra stinsen i löten. Akkurat. Så hade det ett annat ämne, men ja, vi kan snacka om det. Men hvis vi lukar, vi det är inte avtala to som akkurat han spårningen, men kanske det är vi huxa att ta ett hej nutje skipene som nu är vi inne i flåta. För det är inte att öka om fisketrust, vad är det? Jo, det vant jag. Så sjön du tar kom in för arabatar som fann ut och vi gick att höra runt att just att det rakt sig så förnuftigt som möjligt för att det ska vara så effektivt som möjligt. Det sjön det har det och så det är en ämtig steg igen vid kvotaskipan. Alltså vi har kvotaskipan, det mest negativa det är hur ska du få det att gå upp. Så fast och skufta fisk, men så får näcka onkeln på så måste du flytta. Vi låg vid gatos i januari, februari, och halva mars och fiskar nästan bara huset. För jag får kabalerna gäng upp söttna. Det är sträv, men alltså jag har aldrig rätt. Det kan så aldrig vara rätt att det inte 300 miljoner ofiskar under varje. Det är aldrig kört. Som det ger av husen. Ja. Som en landhavna skipan kan man, hvis man fär okkur som man inte borde finna så leder man da og fær lite og ikke fyrir da. Ja, at det er hvis du fiskar ut om de her kvotene, så kan du landa. Men det er vi at man så fær fiske det la oss si 130 det og så kan du i princippet bare fiske det helt vilt. Det er jo det som er galt. Ja, jeg ser noen kontorer nå en dag, jeg har nekva diskusjoner, jeg kan nekva skipare inn. Det var det. Og så en som er nok så harste møter kvoteskipan, så sier vi han, mener du det ordentlig alvorlig, det ligger han bater her, han øyer 120 fisk der, han får steg kvöld. Han kan fære fiska til som han hod til. Han kan fiska tosk, etla hus, etla opsa, etla blonk, blalong, svarskav. Han kan bare velja. Er det i ordan? Nei, jeg har ikke det i ordan. Så det er bare til at det er lettere å fiska og gjøre fiskestekipa. Det er det. Det er ikke snakk om det. Det er veldig. All right, Hans, vi er vi at skulle runde av her, men nu vet det, han ser skråma och Aren så bara han ska ju Aren till Lutzen varskäcka några färger en sån cliffhanger att han får grilla om han löter men visst du skulle sett något som 3 inch till I minns vi fick touch sujers längre en arbetssättning till fish nu ska man ta för touch så igen men nu kan du pröva sätta kan man säga 3 inch till politiska skipan och mån till fiskevinna inrättningar fiskevinna. Vad ska så brötas? Ja, allt det första är att det inte efter tog som undanfarna samgångar brötte vid fisken i lagavne och ruttla i det atter. Och det har också särskilt om antitrust som jag vill nägga fram med om. Och 30% reglan så räkar och allar. Det är ganska bara vid som är rakter av antitrust eller är personliga. Men i hinnofören är det allar eller morla minne. Det är fullkomligt håll i hötte. Vi måste sända 2 notarskip upp och fiska 600 tons sill för att komma på 30% till bavon och då. Det är inte gott. Och så hade jag till nummer 8, nummer 2 till att få en kvotaskipan. Det är inte, det är inte allvarligt. Och så hade jag till som normen kallar rammebetingelser och förutsigbarhet. Det vill säga att vi vita vad vi har vi att göra och vi vet att det längt fram i tog. Vi har köpt kvoter, trutjafär, och egna kvoter. Trutjafär. Tisa fra oss, gita någon annan, så uppe så att de för träd, trutjafär och omkring fören, det kan du präkva.
Så jag hade att här så tror jag inte är yngst visst. Du sitter på norsk, är det du onkel? Ja, det är alltid vi är alltid som har vi det göra är några norra och norska bankar futcha och så rätt. Hata kör alla stan i norr. Det manglar siktberg i förr. Ja, det manglar att Stefan heter fram, han vill tutcha Röjarfällan 300 och trusch brötingar, ja. Så det är Tog ju på att stäcka av det. ja, det är alltid. Ja, tack för Janos. Det var ju 3 år vi fick det. Ja, och jag hade att så hade vi för att läta spårningar ut i salen. Hvis det är någon som häver någon spårning, är det samt vid det som är sagt, eller är det kanske några imiska meningar om det hela, så är det rätta labban upp. Eller bara några spårningar. Eller det går med krutet till bar. Det blir resten till. Det är glömt jag inte. Jag måste säga att det är att Röjarfällan här är det flera som vill ha kvoter, men det är också näkrar som inte vill ha kvoter, som jag har först här. Det man säga. Det är min personliga mening. Presentera det som forman Röjarfällan. Ja, men det är min personliga mening. Men vi är flera som vill ha kvoter och näkrar vill inte ha kvoter. Ja. Ungen som hever en spårning, eller vimerking. Ja. Ingolf Johansen. Jag vill då säga i norra att det skiftar lönebataljerna ut och just det regleriga och i nekvar. Och det är inte en enaste. Är några lönebat kommer inte länge tojer. Och vi kvarstår hyrorna går men vi kvarstår gånger där 100 till. Kvärt är huvudsorsaken till att vi inte skiftar lönebataljerna ut men bara köpa bruktar och göra törstand. Ja, en nödje lönebat är det nu. Fram här i vad jag tror fel jag minns att det regn alltid bitch där skipet. Klackor var tutchar där vi köpte han till den nästan nödjaste. Och det är sånt förrättning. Det är väl några far det är alltså. Vi börjar jag minns när jag köpte han klack som i det jag be men det var den första som och i nödjar då i förra frista. Nu hade jag 13 eller 12 frista. Och jag tycker att det har varit framtiden, det har blivit nödjar badar, men det kostar mycket det. Så det är mer förrättningsnöjt. Men är det större nökter i norra som Ingolf refererar till? Jo, det är det nog. Det fiskar för mer pengar, det gör det. Men alltså, det är alltså skip som klackar över 8 miljoner ljusskåd. Och skip som jag ber 12 miljoner ljusskåd. Så det är inte redan vad gör vi, hvis du ska ha. Men alltså, anförningen är så klara. Kanske man gör det via minka om flottan. Alltså, hvis det har kvoter, så kan man samla mer, alltså. Det kan man också inte göra döven och släckta, men största parten, eller stora parten av hos lönnskipen fiskar, det är kvoter. Kvoter i Island, kvoter i Grönland, kvoter av Flemskap. Så, men det är rätt som du säger, det är löj att vi inte har klarat att ändra något, men det är man inte ordentligt klara än. Ja, för här är det. Du känner inte någon botten. Nej, två. Två. Det är skillnad där gånger. Jag har inte gått samstart, det var inte. Ja. Nu är det bara förvitt när jag säger till Spyrje. Nu snackar om kvoter här nu, så nu har vi bara köpt det här och allt det där hos gånger för sig. Ja, ja. Hur snäga kvoter får jag, hur snäga först du? Ikke peiling av det. Nej, det är synd det här i mån, hur snäga ska man dela mittlen. Men här andra relevanta spårning kallar själva, det känner kvotaskipan. Jag stämmer med att det alltid är bättre. Men i det här har vi, nu snackar jag bara för som muddar med över. Nu har vi några ärmarska in i grunden, om vi 6 mars, 12 mars och annat slukt. Alltså, hvis du har en kvotaskipan, då bär det som en galdans. Kan bli så är vi restriktioner, alltså vi friingen och marskon och hur ska ha mest det är eller men mest tans nu det är men hur ska mest tans så då hur ska du då det ut. Hade var spårningen. Ja, alltså det är så att det är fiskmalaraj som har svär på det men det som häver görs vanliga det är att man häver löv och så ser man kan du fiska det sista touch arne och så telet här
Jeg sier ikke at hvor utrappat skal ha kvoter, men man burde just okkur som ett myndigt, det är alltid så men Du nevnte at du startade med en bultje, men att jag hade nästan en teknisk spårning om till om kvoter spelar värre eller bättre samman vid fria om kasson och ökjon och så där. Skjuting. Udaballaner, nu är vi tar luktligare i varjorna. Vi där då röjna så oss i alla ställen. Men hvis man sier det, nu ger allt om kvoter, det är bara tonsadel som är galant. Ja. För att är det som får för att jag vill inte betroga Rauberga och Rätjebaton och Osvöglundbaton och Frisklundbaton och vad det ska vara. Alltså det är bara en sån spårning som jag har gjort. men det kunde ta alltså det kan fiskemalar bestämma vad det halta. Hvis ultrappat skulle ha fri innanför så snäga fjärrungar så får det fri. Alltså det är också inte att det är en problem. Det var inte, men det är inte jag som ska svära på det alltid. Det är jag som vill köra på spårningarna och är ju han att sätta bar och så. Ja. Ja, nettopp. Hade de en spårning till land, ja. Ja, det är spårningar eller vimerkingar? Nej, om inte så får vi att tacka Hans och Johnny. Ge dem hand. Og så skal bare ha jau og passe. Og jeg vet ikke om vi tar en luttlands stek bare, tror jeg 4 minutter. Lukka inntil vi byrja etter.
Jag finner något plats efter och nu får jag vara en samråd här som Johan för att ta sig i fiskmannläran och spela syndren till och att han också att tid skulle kunna spela snacks för Görligt och kanske sätta landslagsmannen några spurningar. Men där börjar vi att Johanna Lassmauren kommer att ta sig samman och så hvis jag har spurning så tar jag till honom till löt. Gör så väl. Ja, tack för det. Välkommen bara. Tack för det. Av fiskevinner ting. Jag hade visst bara börja vi inchen som Hannes säger Janne. Han har 3 incher och det första var att det borde rulla efter det som undanfarna samgångar. Gjorde han nämnde antitross och andra ting. Alltså då gör det. Ja, nu var det inte alltså jag halt själv att fiskarna lötne alltså bottfiska vinnan lötne som det vittjar nu annars det allt över på lagerska det sista nekvarna nu var det så bottfiska vinnan som kom vittjar och här gånger faktiskt rättliga väl det och ja, ärenga vi hacka månaden så är det och det så under till skipan så det här vi där. Men självande samgången sett sig fyra göra bröjtingar och vi har gjort näkra bröjtingar. Vi har med landa sett att Löven skulle vara 20 år för att skapa sikra karmar undan vinna. Och det glädjliga kan man se vinnen är att vinnan ser ut till nu och jag begynner att göra oilöver. Nöker eller löjningsskipen är blivit nutjare och effektivare och billigare i rakst och så vidare i måntla av fjördrag skip och så vidare. Och kanske ta första löjningsskipet bygta och jag vet inte när herran så är det så jag tycker vi att det är blottar för framman östen för bottfiska vinnarna till att östen pertrollarna har haft det bättre stårna och mitteln andra var avräkningar vid samlade flottan i fjör för från 4 miljarder och 24 till 4,6 miljarder 25 och här år har flottan avrätt för 200 miljoner mer alltså bottfiska flottan samlade har avrätt för 200 miljoner mer här till 26 eller 3 juni 64 halvår. Och bara från 24 till 25 så avröjde bottfiska flottan för 30% mer än R4 från 1 miljard och 1,6 miljard så jag tycker att bottfiska innan löten i det rimligt gott men 8 och 2 år i månaden men klarar vi att trycka till framgångarna vi rymlig fiskeskapet och goda priser vi har haft till sälja priser som är utsläts i staden så tycker vi på att få fler material samarbete med tryck och karmen som är skapt. Så ett längt politiker svära kanske. Nej, jag hade det var öl enkelt. Vinnan har det gott. Fiskaprisen fär upp. Vi får öl och vinna till att skapa trycka karmar och ja, samgången kommer ju brödingar framåter till vi skulle framhållande trycka. Ja, jag vill ha fiskesjön så det kan fiskas. Vi bor i fiskeri och så vidare. Vi skulle trycka att trycka karmar för vinnarna som tar och gör öl och i mer moderna skip, mer effektiva billigare i rakstra. Skip och ösningar vid sätta om fyra vi skulle virusrösta mer land till allt det att säga att vi har så trycka karmar och vinna att hon sätter sig föran för att göra och kanske satsa röstne mer än att det är sig man vet inte politiska skiparna vill är det nu aramal eller ska det säljas upp på söl eller ska det göra så helt annan vitta och nu tar någon där så sätter han ska ju bruka alla sina orsk och till nästa jag vet inte på Arne till att köpa utlänningar utsvåra till allting som sjående avvarska hver gång för fiskvinn. Och vad säger du så till det här affären från fisketon till kvoter? Vad säger du här? Ja, jag måste säga för mycket kommande. Det här är hemma nu Sverige för mig själva, men är halt i ösens Sverige rymliga brott för politiska skipan som står i lötne. Är halt själva att fiskliga skipanen har en god skipan för att landsfiskap som det haft i förrjön, men är du ösen så jag lötne vid henne och det har alltid ett ny hamn och vurst här uppe i talvene. Till er löter vi ögon för skipan du har, till löter vi kvotskipan, till löter vi fiskliga skipan, men är vi alltid tillgängliga av fiskliga skipan som kom, tror hon skipa till att ha blandsfiskap och det här har vi till förrjön. Men nu hade vi till dömes kunna fiska, ja, kan vara 13 000 tons mer av husen i allt av är och det kunna göra en större video så göra men det är också andra vidskifter som just galtande tar det känt till oansamma kvoter eller fiskdegar och till det vi kvärt är det för fisk vi tar på sjön är det småfiskar är det den stora fisken och så vidare så alla tingen omkräver in jag ökesfri kunna fri här som de små fiskarna är till fiskman vet vad han är till för årstid och så vidare så fiskman kunde hjälpa och politikerna stångt rött och ökningar som avfisken ner. Så det kanske kunna en väver. Och en annan sida är att det är akne, fjör i akne som gör av i torsken och så vidare. Så det är sådana visor som spelar in ökningar. Och till oansett
om du har en fiskskipan eller om du har en kvotskipan. Hvis du fiskar tar rätta släget till det rätta tojen och det rätta stötterna så tycker vi kan komma långt. Men jag tycker att det största virusökningen i försk fiskvinn är det till att vi får allt och tillfångs till haltar och få skapt så stort virus som möjligt och testa nu om jag har virusvöror till höjlevarna är ju det bästa och vi söker till länderna kring och ganska särskilt norra och Island och framåt och Danmark ganska östne att få så högt virus ur ravörn av fisk som gör det. Och här är vi kom allt och stort. Men hej du skulle ha brukt det så här 300 miljoner till kanske få inte onkel väl efter som tid för till väl på. Är det inte några miljoner att låta bara vara nere i sjön? Nu är det sjöst att landskassen färtar 300 miljoner till vinnan till bättre som har täger och gott vi och betala sjön det inte mer skatt och så göra. Men självande ju alltså till ting vi kan göra och tror inte ni om att är allt till harmelut att det lite vi har för en 30 tons av ofiska i hus som anker och ta undra mig att anke för ett då och nu är det att ena skip som Hans nämnt ger att det har fiska i minst var för 20 miljoner eller vad det är av hus så det alltså det måste vara värsta för efter chankonören östen tagit så mycket pengar att få och utdela såna kujsa få som det är och här kommer vi fiska åttan troblagar som så för borarikna. Och ett annat som Hans östen tar sig om det var att det är ganska stora vante för att en pastor av hans har flåta för att litcha bara att vi kommer ut i oktober. Ger det här intryck att det? Ja, det gör det självande, men det att du har en avmarsking av fiskvinn ger sånt det att du alla tøynar tillade och du effektiviserar och optimerar alla tøynar och jag tycker det här vi kommer söka framöver att hvis det är så att det är för 5 dagar till det skipen vi har i det så har han skipan vi har att här vissa så effektiviserar då vi att bli färdig skip och det vi ser till så står det 3 år i öston fiske skipan skalt om det för oss så vi nocka dövon så har vi flottan alltså självon effektivisera sig vi har lagt samman och finner driften över bättre och vi får från en stolsvinn på 500 miljoner till nu ända samma vinna betala 500 miljoner i tillfångsskölden första år så jag tycker att vi har gett vinnarna man säger förutsägliga karmar just till att de inrättas till de karman som är och nu är vi tar om MSC det sista dagen är till att en avvis har sagt att nu får en avvis balkor när det är eka hur stor tydning det har och det slår och kan ju åter så det kommer till borardikten att det vill säga hvis vi fiskar mer än det som Rajun säger neck mer än det som Rajun säger så kommer vi nog på sikt och att ha avbjörngar vi att sälja till de bäst betalande marknaderna de mest kritiska marknaderna akkurat nu kanske det inte så realt uppe i tojen vid till gröna och till borardikt dick och så vidare tror vi det här är avbjörngar i hemmen men tror inte ni om att på ett annat sted så vi har nöjt att vi håller oss till den verkligheten som vi lever i och till att vi ska sälja fisken. Men man rätt är att fiskar är i sjön till man rätt. Nummer 2 är att vinnan för människor och just och nöjhuxa och just nöjölöver och så vidare. Och inte minst halde är att störst potential ligger i männing och alltså vi har gransk och männa samma vinnarna så tycker vi kommer få en ekmöra på ute tillfång som är. Och så inte glömma till uttrösta tillfång som är. Rejäte, vi har lagt 3 rundar över till 8 möjliga läta så alla är välkomna söka. Vi kan göra 5 rundar över att rätt. Och är det kilo i omsökningen så får det rätten till det och röjna det av. Och här är det stor vidare hvis vi får det rikka och får det upp på sjön och till störst vidare sölvidare. Och det ser man med sig på lagskon och så vidare. Så är det också i RR vad kallar man det tilläggar som är halde och jag görs vinnarna så vinnaren kan drivas så optimalt som tillbör. Det man väl vara ända mål så knött. Det var en vacker monolog frader. Sett sådan kritiska spåren. Ja, alltså vi har haft akkurat en röjare här som har sagt att förutsägligheten och trycket karmar kanske inte är det göra så galtant. Och lukka se att här det. Ja, alltså jag vet inte kan man lägga ut trycka karmar alltså så det är det att är allt själva politiska skipan inte har då nu väl och sagt hette det vi gör och det är sig stadverk inte allt som är sant men i halt jag nu begynte att annars en mynte av hette det som vilja touchar löver och så vidare och vi kommer här några avmarskingar och fisk mövelöjken och så vidare det här var vi och av vinnan kommer tilläggas till det. Hvis som var det hette det vi har för halt och till så tycker det är det som vinnan kommer att göra. Men det kommer att vara gjort här
nekra tillägningar av verande skipan, og nu har jeg diskusjonen om kvoter begynner å stinkas opp på øsene. Og jeg tykker vi øsene som tog inn løyer, og hvis vinnene blir mer og mer samt om at det tanner vi da er færre, så tykker vi øsene politiske skipan blir mer byggven eller klar til å si, ok, lett dere få inn i dialogen om vi ser kvotaskiparna som vinnan helter är mer optimalt. Hur ser standarden här i sammanhanget? I lötnen jag tycker till jag ser det sådan att i lötnen tycker vi inte att det är särskilt stor uppbackning och kvart i löktingen eller landstyrningen till att föra in och sätta kvoter i gilta, men det kan brötas, inte. Ja. Här nu har vi lyckats som tas med sig instinen som Hannes var inne i. Vi ska också Mar Iver Orna, kvart längt till Atlant till landstyrningen för bottfiskapen? Ja, som jag har sagt, alltså förstånden är sjön där vi har borrat fiskar röjs och fiskar är i sjön östen i framtiden. Nummer 2 är att vi skapa karmanar så är så vinnan tårar och över och nöjhuxa och pröva att jag ska säga satsa leva så excellent, men tårar att göra runt vi nutjon vinnetålon och östen berga check vi och landet att det tårar färd in och brukar sin orsk och sin pengar tillfång så vi är till att pröva på att göra akkurat annan till att det alltid har gjort. Det är den enaste vägen att få mer på sjur. Och största potentialet tycker vi är verkligen att vi får mer på sjur till tillfången som vi där. Jag tycker att vi ringt tjockorna att så 4 år vi får få öliga näckmara tillfången vi där. Ta belagskåtnar tar vidare tar sving upp och ner alla tunnar. Ta till bottenfisken så är det rymliga försilet alltså och det är ju en rymliga tyvärr lavon stöj nu i nekvar och vi vånar alla tunnar att det kommer större tillgång och fisket är skipan den rätta skipan. Ja, nu har det 3 för att spela alltså. Jag har alltid själv men själv man ska alltid vara öppen för att vitchera något husgott och något tankar och vet alltså vi politiker lustar ju visst att kan vinna säger och kan vinna vill och så göra men är följer går inte i löten sälja sån uppbackning politiska skipan för in och bröta det men kan ändra om 2 år 3 år och så gör det kan jag ska utlocka det att jag kan hvis vinnan kan visa och har störst inte samla vinnan om att till rätta för inåt och kvotskipaner och Liten är och ösnuk kvotskipan och så är det här man alltid man det här misstanken om att så för man gör också annat än man ska alla fisk och det är alltid vill reklamera vi första skipan att det är utan stora firmonen till att ta fast och allt att haltar som du fiskar inte vi kvotskipan till man allt sagt att man inte du tar kemiskt till land som du fiskar men jag tycker att det här skiparna som du har i det vi ett lite och så är örvis och tankarna rösten alltid som Röjaren som sätter Johan var inne och att hukkuren tja falsk tja de unga falsk så är helt arvus. Du är inte så tillböjlig till att blacka ut efter och så gör som man kan skapa fisk. Du har ju som alltså mentan är totalt brött alltså falsk ta blackat ut att du huxar inte om att det var skavt att blacka ut att. Du snackar om eller du kanske ett lower uppskott om att Karamara där till bulk 5B. Kvoi akkurat 5B, kvar vi 5A och öron balkon. Skulle ta vanta sig att du kommer 17 i häst eller vi mera döven till tar. En har där buffarna fisk så kanske inte men nej det som är vi bulk 5B, han har eller bulk 5 generellt han har alltid haft en särstatus och i till blitzskipan. Han har alltid haft nog av det. Ni håller vi undantag av de ögon och öron av fisken svämmar på land nästan och alla för att fiska. Håller det manglar sin döden då annars är det utan undantag vi är rujel av döden i batch 5 och till näka vi att man menar att det han väver en ögon och föringar har möjligheten att färra och upparbeta sig och i fiskvinna kan man se på en eller annan mat och få sig runt till joggen batch 5. Här kan ögon och förin. Du ska inte köpa miljoner för att släppa in i tandbulken. Och till stadverk status i tingen men det som är just det här så för någon är så enkelt och minnar ver att jag har sagt okej ta dra ut i fjör att flytta dagar från 2024 ta det låg på 3000 dagar av ta blir samtidigt till 4 december kunde bli 5 december och ta våra kanske trutcher utdrar dagar här det var vävra för att fiska exempel man i fjör ta sig att det blev så att jag onken dagar out av machine och trutcher och shellstone kan det vara som det given ut i fjör i 5 december så har jag sagt så
ger jag till att det flyttar så mot dejarna till 2026. Till det vi ger i år. Kan vi komma att göra fram efter block 5? Därför in i den politiska vittjer nu. Här är det nekva tankar som är framme om att fara fyra för nekva ungfiskar och fiskar till bort 20. Det är för oss nekva ungfiskar och fiskar av bort 25. Gå så gör man det. Det kan vara friingång, det kan vara via förbjöa gock och så vidare. Och ösne hur det nek snack om ösne vittjer och tingen det är kvar vi tar döven här då fiskar 100 kilo ska det täljas som en dag och så vidare och andra in i att en dag i bort 25 han fiskar max och det är max 20 timmar med. Jag vill säga att det är minnet de myska tyna att fiskar du så långt du ska cykla ut och cykla in och så vidare. Så det är några ting vi för att vittjera nu, blitzskiparna, så vi... Och när kommer du? Jag vånar i häst, till Malchammar. Så kommer du vid omkring uthörts nu? Ja, till Malchammar. Ja. Ja, hatt av en fin mat att kanske att lycka ända här och så gick man hvis det omkring. Ja, spurningar fra Sälnon så är det äntligen att köra hånden upp så och spurningar till lastmannen. Det kan godt være nok så brøtt. Ja. Yes. Jeg halte at det var en synd vi avhørst. Jeg halte seg på en dam her inne. Så må jeg røyne sette en spurning. Og ja, efter att ha kvotaskipan och tog det var ju en öjligt stor diskussion i Danmark i 2000 om alderskift, ja. Och man införde omsättliga kvoter för pelagiska fiskerier här, silt och makrel. Och hevet hon näka mening om omsättliga kvoter, kunde jag spurt. Ja, mening har vi. Alltså, jag menar själv att om särskilda kvoter har gjorts det, vi har en öjlig effektiv fiskflåda i det. Vi gör så till att politiska skipanen tar man gör det om särskilt. I halt, nu minns det kanske inte helt rätt, men som jag minns det, så var det på en av vägen sett in ett antitrustmarsk. Långt att ta i 2000, eller 1998, så det blev fyrstfyrnar om särskilt, eller var det fyrst 00. I alla fall nu så har du några antitrustmark som ger att du häver x antal aktörer och det är alltid just man ska ha så att det inte är en aktör i förgen som har alla fiskfinn. Jag har alltid rätt som vi har nu, vi har imisk mörsk, jag har alltid till från 15 till 25% alltid där som antitrust ger. Och det är alltid vi ska ha, men om säkerheten alltid ska vara, hon är kommen och i alltid hon ska vara verande, tog det är vidviskande till att du först just det att du först optimera tandfiskar som du inte har. Ja, vi tar en spurning att säga till rätt. Ja, Kokold, Johan Grishasen. Jag har två spurningar till landslagsmannen. Jag hade hvis man kan lukka innløya vid spurningen, så halte jeg vidt i førjen, og særlig ut i politiske skipen, ble en øyelig donalig til å ta seg rundt om hver verlig trobløgjen Verlig trobløgjen hvis du husker om tosk, gudingarstånderen alt og laver. Du får vi for lukka tosk. Hvert for landstyret og fiskmålere gjør vi til. Og jeg kan svære på han først, eller hva? Ja, helt konkret, så er tanken som å slå fiska men eller färre fiskar av de smarra fiskarna bara till att göra vi får en större gudingarstånd hvis det tonsen annars på det sån. Det tjejpi och det var det näka samma som Charles ja. Hur så gör man det? Vad man göra alltså? Ja, här är två huskopar kom kvällt. En är friingar och en är droppa gockorna och ter och är möjligt att göra. Man kan sanktionera det alltså I halte har ju lån i det att sanktionera för någon ungfisk östen som de smarra och det kan göras vi på flera matar vi friingång och det kan också göras vi sanktionera till första 4 fisken du ska betala till samma som vidare ner i landskapshandel också det till en mat att göra det på det är flera matar men det är som för in i en politiska vittjer nu. Gott ja. Så hinspurningen alltså kvui held landstyrsmærne fiskmålen og samgången landstyr for tannstadsskilt at det skiller godt at køyre 630 inn i balk 5B
nu tar jag faktiskt en samla vinna ställer emot det. Allt från säljare till köpare till röjarafälla till ödla. Så kvart det som ger ta skila gott eller kvui ta skila gott i politiska skipen att göra det. Det här är min påstånd och han att fiskevinnarna förjon över allt och nästa stort efter ärkvåben och allt och lite efter kvart fiskevinnar stånströkt och det tog jag det tingene det som man ska styra efter. Men kvui är helt landstyrsmären i fiskmålen och landstyr nu att det skila gott att köra Kendall Sustager in ta en samla vinda ständer emot dig. Minus, jag vet att fyra till hej och enkla fyravarne, men du såg att halven är kvitterat. Jag tar räcka östermarschen nu. Och så, vad är det som gör det skiljer gott att göra det nu? Ja, för jag börjar vid skolsättningen om att tälja äkvöver, så vill jag säga att jag har inte till att jag får fler äkvöver, jag ger rättar, ger mödra ötlån, rådgivningen, ötlån, röjaron, ötlar vinnarna. Jag var inte för fler äkvöver från Taimon. Det är faktiskt bara 300 och nöker B-löver och 1,5 A-löver i bort 25. Så äkvövertäljningen attovisje. Jag tycker vi finns ju fler äkvöver vi har fyllt havstående och vinnarna och öron som talar motor. Det tycker jag inte. Men jag har aldrig själv att det som balken alltid haft en särstå i alldeles framhållt en skala av en särstå till att det einaste väveren som nökerna kommer in och i fiskvinna som annars inte är möjliga. Han kan öjnekvör i allt för nästan öjnekvör kan utvisa sig en utdragbart eller allt för en få en utdragbart affär utvis som hävrar fisklöv en till det är läs fisklöver och det är balken. Och jag har aldrig framhållt att ha möjligheten och jag har aldrig inte att det är balkor 5B som dreper förska toskastånd. Det har vi inte varit med. Och hvis du tycker efter vad det är han hever fiska och vad han vantast att fiska så är det 50 eller 60 kvar däver så balkor 5B här han aura för 9,5 kilo. Det ska inte fortälja för mer till att general trusch det är här vis 50 eller 60 kvar av tajmen framhållande ver under 400 kilona ett han som är outkänd för de toskaståndaren evilivet inte. Och så är det MSC-höttanen som blir brukt i grundgivningen. Och jag måste säga som är hvis MSC fratekker MSC-godkänningarna är uppsa till att lätt general trusch det är eika till bulk 5B. Så har vi slett förstått vad MSC ständer för. Ja, Johnny är här. Såna uppfyllande kritiska spårningar på akkurat det påhåll här. Alltså, nej så har du inte skilta. Alltså, är det inte ett problem? Alltså, omsidningar atlanen, du just in omsidningar atlanen vi att låta ut fler det. Ja, men säkert känner uppsan. Ja. Men säkert nog hur från det jag kom. Men säkert känner jag hur vad där hus och så är ja. Akkurat. Ja. Och tog är vi har just en skipan här vi har en omsidningar atlan. Som var pastor av tog som var tillmäld fiskvinno skipan för 2 år sedan och som man så i 2019 eller det var gör den semium vi vinnarna havstånda och politiska skipan nu gör de omsidningar atlan. Tog vi inte ha kvoter så har den första skipan vi en omsidningar atlan. Omsidningar atlan är att du inte först upp på 5%. Och du minkar 5% här händer till med. Men man minkar vi 20%. Ja. Jo, men alltså det som jag säger det är att man alltså kui har så tar så den omsynningar atlan som är avgörande för om vi har med säkerheten att läcka. Kui har så mista med säkerheten av husen, kui har det med säkerheten av torsken och så vidare. Och nu hötter man vi, grundar man vi från vinden och ärastannes. Okej, hvis du gör hattar så missar de säkerheten uppsannon tror jag nu löjver du båten och fiskar mera torsk. Ta mycket kan man säga. Ta läbbkedjan som är det. Det kan vara, men så är bara samla kedjan upp. Du så är han skipan så virkar då. Ja, men hur är så skjutchen katoschen och dömes? Ja, det är så en annan problem. Så rycker skipan inte som du säger. Jo. Okej. Alltså för de toskren är med sina godkänning av örnorsökon. Jag kvar är orsök. Inte omsidningar atlan. Du måste spyrja om annan, men akkurat du har så nej, det är som fast jag ser att omsidningar atlanen är fortsatt för varvade MSC-godkänningarna. Och så ger man det här vid att man får mer det in. Vad ska man så göra för att få MSC-godkänningar av torsken?
Ja, det är processen man så är igång till. Vi att göra avmarsningar och att välja stånden och så framvis. Det är så det ska till. Att det var en uppfyllande kritisk spårning. Du rör inte så dant att svära. Det gör det. Jag fick på svär från det här. Ja. Ja, fler spurningar? Jeg vet ikke om du sier navn i her. Nej, jag glömde att Jan, jag nämnde det att vi har kvoteskipan så är det närmare effektivisera. Och här hugger om 2 tråd. Vi har fiskat 3 vi har bara sammen vid 5 tråd och det ger man alla ställen, ja. Och vi har sagt till flera år man ska bara runt upp sammen vid 5 tråd det spår till. Men nu innan 4 år så var det 5 skip och i fiskiga skipanne som kunde rycka i till 2 tråd. Vad gör det vitt här? Alltså, gör det vid att ska det så tagga 2 dagar eller vad gör det vitt här? Jag också alltså det var dubbelt så effektivt. Det är som ögonbater. Ja, men som nu är det inte höjmelt att fiska 2 roller, men är alltid självor att det är rätt att du kunde görs det att jag inte inför att du ska ha så effektivt en flåta som gör det, alltså till det optimala och ta så jag med landa via vid jag är färdig för en stolsvinn till att ha en profitabla vinn nu. Det halt är stotta svärde. Men akkurat som man så ska räkna det är vars du Hannes att det är en teori Jordan Caronter. Man ska säkert göra Caronter trätt för att kunna se okej, betyder 2 troll dubbelt så gott fiskaroi eller 2,5 så gott fiskaroi eller 1,5 så gott fiskaroi. Så må man räkna det igen efter tog. Ja, så du menar att du över 200 dagar för det fiskar 200 för 100 dagar cirka det. Nej, det var inte ska det menar men det skiljer lärn ta lickor. Det här loj. Har du gå så för dig? Nej, två. Har du gjort det men det som vi kan säga att det som så händer, det tror ju säga att det är något så allvarligt. Det som så händer, så manglar det är så färre så mycket badan som är störst och allt det för att nyra fiska svartskalva, blalonke, kongafisk så tar man bruka att jobba vattnet utan manglar det är. Det är inte stånsrökt alltså. Det är hade nog så viktigt alltid. Det var det. Ja, nej, samt Hannes Tor nåt argumenterar väl och lunch i publikskipan om det att möjliga kvoteskipan har rätta är så inte än men och jag vet att jag håller mig vita är politiska skipan helt kär än men jag tycker att det är vinnan kommer vi gå och argumenten och ja grundköver väl och vilja och jag tycker därför att jag kan ha tøyt och rent mentalt har vinnan ju östen praktika i politiska skipan att fiska skipan är det enaste rätta för blandsfiskare först under färjorna. Tror jag det jag tycker det är en mental bröjting som politiska skipan visst man ska få in att kvotskipan och diskutera det och vilka det. Och tror inte ni om till näck latta att räkna ut att hur snäck vi fiskar här så fiskasland så nu fiskar du små här så nu kan du fiska hit och så vidare. Visst du har en kvotskipan titta klart då. Men är bara alltid helt i att ja, ta blandsfiskar och det här färjan är bäst ägna vid fiskeskip. Kunde man umynda sig att onkel skivabalker eller onkra stanna var kvoter inne? Det var alltså hvis du begynner å ha blandat det sammen, så okej, nu ska en pastor under färgen vara stort efter dövon och kvoten, så du inte så jag näkra mig. Så i allt man ska välja är skipan. Antingen brukar du hattar eller hattar. Men det kommer så inte. Och i häst kommer också. Inte häst. Inte det kommer häst. Det tar jag lova. Det var inte kvotskipan i häst. Ja. Ja, det flere spørninger? Jeg husker kanskje øyn til å være i begynnelsen av kjærsten og spurte blæsjøren om at det ruttler atter i samband med utlandsk øyerskap. Jeg halte ikke til å svære i på det. Det fikk vi ikke lenge svær. Jeg skal si det sånn at jeg halte ikke til politisk undertrykker for at lette utlendinger være verandre i først kvisvinne. Nå ble vi synter, kan man si, flokspolitiker. Samhällslocken är alltid varit också globaler och ångade rätts utländska röjlöver och så vidare. Men det är sagt så är det inte mer vid den politiska uppbackningen för att säga att utländska talar välkomna i först fisken över verant. Och ett annat ösen det är att i halvt det var nu ser jag en tøyet lökting som samtyckte att i 2000 och kvart 18-20 eller ett annat att du skulle utgöra utlandskapitalet.
Och flyr i här och handla utfrån de forskningen och att det är hvis du ligger på bröd forskningen alla tøyner så fast han vinner som ångade void kapliska skiparna vill till ösen är vi. Ja, Florsburger. Så ikke nekker hånd, da kan jo i ham. Nei. All right. Her var det. Jeg fikk helt point. Først, navnet må også sies. Ja, Paulsen. Jo, det Baske 5B. Han fiskar i varda 400 tons i fjör. 1300, ja. 1300, ja. Kauperen Färjön. Han är att vi ska säga att det är touchtus kaupar Färjön. Det är rockning här alla ja. Och det har ett cirka 25 tons av torsk eller av fisk. 25 tons. Och tar lite i 400 etta. Det är småfisk. Kan man styra på det här? Jo, outjust alltså jag vet inte om du är också skott men i Rockvik var det att loxa men för att köpa riffler. Det är så det är lov alltså det är lov att skjuta kåp i det. Det är lov att skjuta kåp, det bör slå till alla när skjuta kåp. Ja. Ja, det var interessant. Nu vi har en spurning att här. Ja. Her vangatter er bare til vimerskning. Sørste år, ta lov og flere bater som våre vinnere rykner i halde fiskatletter og Alka Maria var akkurat av oss, som man gleder i her med landet, og ta har det ikke blitt skiban. Vi kommer i oktober måned, og så alt det gåse til at Alka 5B mange av det er. Ikke mye, vi har ikke med 5B, men vi snakker om frøydjøfisk og annet. Og det som irriterer syndene til det politikere kommer ferdatna fyrir skyld, heter det unga avvarskan av neka som helst stånsmeding. Og hatt det som lotter ut likn. Jens Jakobsson sier at Jens Johansson kan nøyre omkring den vester fra akkur sammen med han. Han sier at ting som så på atle på, dette var hoppfiskar, dette avvarska ikke stån. Dette var oktobermann, du fann tølene framåt. Og det som det at tar det fiskar, så skal det dobbelt, nesten dobbelt, et eller annet ansalt hjem, med videre fiskar, 600. At og hitte tølen at det er 60, så har du øysene at hos nek balker 5B fiska. Hadde bare for å tenke at det er ikke for kjøttet for balker 5B eller nega, men da man snakker om å utleve det som han sier til øynbalka, og du hever her som vinnelige rykner som stander vokst. Ja, jeg må ikke være selv om flere med gjelden skole og alt mulig annet. Man kan ikke bli å si at dette er unge avvarskan, og dette er smafiskar og utland. Dette er ikke mennesker for å få seg køk til døvra. Alltså så så löst. Du måste ta det också till vi samla kvoten av eller som i biomassan och havstorm det ser så löst. Så lägga på oss fakta in på blås. Ja, jag tror att allt är en avskan. I halvtid nämnde tölen i början att hvis du områknar runt matematiskt kvart vill ju skända truststenar blöva till i tonsen så tar det 300 tons av torsk maxa. Så det är en avskan. Hvis jag gav allt balken Mera där så gav det jag vet inte nog 1000 tons ägg torsk. Så det är allt avskan till rätt men det 300 tonsna ett vind inte kunde inte ha avskan att allt detta golvet och är grund ju hesa general trustena vi hade det som är flotter. Nu är det jämställning av 25 i mån till 2 3 4 att du säger att det blir ösen till 25 att flytta där vi var. Det blev 3000 euros där i 2024. Här har man säger okej, det är långa tid som var en 20% av samlade det att alla tar det 7540 aldrig. Då blev det känt och skäl till det flotter. Men tyvärr blev inte brukt av dem, det kom för sent ut ur laktingen. Det kom inte ner en lakting för november det så är det ungefär och det blev samtidigt 4 december och kunde 5 december. Och inte där säga som utdrar mig eller som fiskmäor att väckre december man kan väl olja valt och sälja för de små båtarna. Allt som är kärst och alltså det är kärter och fring allt gånger alla såna ute på torschen som Etna säger börjar att vi får inte begränsat då vi tar bara fiskebanna. Så vi måste vi säga att ja, inte för att Jan Kristiansson på året vi outcoast-lukna göra. Men very large är han att akkurat alltså det här att det alltså balkar 5B fiskar är redan stora part av torschen under förr. Och att det också släpper politikerna i undan. Jag hade öjla vanligt
Politiker som har tänkt sig så på och säger det heter är fröjafiskare som ånga hours kan ha av politiska alltså av grunden jokom i röver. Det passar inte. Ta allt det här sagt, jag har inte sagt att jag ska fiska, släkt säger man det. Jag ser på man öra kunna ha några fakta på bordet som säger att jag går snäck det lov till. Alltså ta passar inte men säger att det att plocka 5 inte avskar. Ta samla tons av nöknat av torsk om då det är här väl inte. Det passar inte till låtrak lite. Ja, tar det avskan. Tar fiska alltså kvar då en 20% men en gott där så 16% var det. Fiskar på 5B. Ja, kvoten i fjör. Så det då avskan. Ja, vi har en spårning att nu. Ja, Arthur Jan Kristiansen. Och jag kan börja med att säga att jag har själv på Arthur i 5B. Så det är inte, och jag har inte med 5B, men 5B är en öde komplicerad över balkort, och att här har du ju fritidsfiskare, att du har tar som avvisa bitjas ju upp och du har professionella när sagt och pensionister och så vidare. Ja. Han är en öde stor avbjudning i alla skipan som jag håller man öra rot upp i. Det har rockni ju ösne vi att man får göra det va. Men för jag tackar så tölne lyssnare alltså ut från hötten som vi minns bort nu. Man kan förinna Facebook och engagera mer checka det eller lite att lära. Balkor 5B fiskar upp mot 15% av årliga av torsken som fiskar över alla landgrunden. De fiskar en tvåtringar av talen av torske som vi fiskar i färjan. Då är det fiskar smarre fisk som rekel. Och tog de bara öliga väl svär som fiskmålaren kom vi i halt att det var uppe svär att vi må avmarska heter fiskar efter små fiskar. Och tog hängt det släkt i samman att man så ska köra mer dejar än i 5B-batchen som fiskar mest av hästarna. Så här är sådana ting som inte ordentligt hänga samman i min hötte. Och detta vi akvånen är säger börjar vi säga att det är min påstander att fiskvinnan var stor där till akvånen inte kvar det skilja gott för vinna. Så har vi en sista spårning hvis jag kan. Vi har en uppsål av vad där var ju. Här inte så reellt när kommer alltså jag lägger mest till att fiskmålare nämnde att vi skulle gagnuta alla och tillfångs så gott som möjligt men till öliga trobult ofta när cha fiskar viskar av få färter och fiske är det något som fiskmålare för att arbeta för ja alltså är håller själv att ta det vara möjligt så kan man säga nu kallar det verksättare men i alla för en vinner som har möjlighet vinna spåren som vilja för gång till ett land att det är ägång till raverna till första nummer 8 så hvis det står till moin så är en pastor alltid har sålt i Uppsala så är att en kvar kan få händra en avsarnökt av vad fisken till enaste möjligheten att ja och i verksättaren eller och som vill testa ett land nytt av jag får händra fisk till tandvägen till att köpa sina fiskvinn i det till inte så eller nästa som har regn till det. Ja, tack. Ja, vi är färdiga synder och de tojna och jag håller vi för att tacka för det chatche och tack för bara att du kom till norr av fiskvinding. Tack för det. Jonan Hond. Ja. Ja, så halt jag att ja, vi vet av helt ting här ikväll, fish vinner ting av kake och gärna tacka alla som mötte upp och alla tekon som har fyllt vi till inte fa skilja lannon. Och för jag kör man att det är här vi färna gångt och vi talda fram och i morgon ösn här inne i kake och i showsalen. Här var det på för granskningar raje och ösn för showkovan som för ha framlöve. Och i andra kväll klockan fisk klockan 6 och så klockan 8 och klockan 8 migokvällte tar för jag själv har samråd med Jan Peter Klein om hans liv av showen och tar vi ösn in i här migokvällt klockan 8 och som du säger så höstkvällte ta binda vi fri till ta spela koi uppe i planen och ta binda vi fri och så är det fiskekapping och vattkrutsch frigga dagen och lejer dagen så får vi det gångt vi själva showmanna dagen vi går en kappingon och nekvon hona och nekvon gå mat upplevelsen så för jag showmanna dagen vi är ordentligt tacksam för att så nek kom i här och
Takk for i kveld, og til som kommer, og til som har fyllt vi. Takk for det.